Vi kommer ingen. Så. Där är man som. Tack. Du vill inte vara för lös. Eller hej. Nej. Hej gärna. Ja. Nu är det dags att börja vloggen. Vi säger god morgon. God morgon. Nu är vi i Oslo och ska åka kälke. Vi är taggade. Eller hur? Ja, vi kom hit. Ja, vi är taggade. Vi är lite sena. Här kör vi off-road. Eller off-stig. Åh, oh, det är så härligt med snö. Hinner vi? Ja, här kommer den. Det är en bra uppvärmning detta, David. Ja, det är bra. Ja. Vad sa du? En spindel. Man ser en del. Det är sådana kälkar vi ska åka med. Det ska bli spännande. Se om man kan styra. Du ser Gabby på sidan bara. Jag kom precis i den svängen liksom. Var det ravid typ på vänster sida? Var Gabby. Då var vi framme. Nästan i alla fall. Jag kan inte leda vägen, jag hittar inte här. Just follow the flow. Ja, vi är ju på scen nu. 469 meter över havet nu. Oj, det är en hel del ändå. Ja, alltså det är alltid typ 5-6 grader kallare här. Så snön har inte smältit här. Du ser att det är en meter snö. Ja, asnice. Det är sjukt nice. Tung trafikerad väg. Ja, verkligen. Så på nyheterna. Ja, E4 på. Ja, hjälp. Det var ju. Vad var det för något? Åh, hjälp. Hej då! Du ser ju Hanna liksom. Åh, kärnan. Nu är vi framme här och ska hyra kälka. Det kommer bli riktigt kul. And what's the time? Han blir fast. Oj då. Den. Så utgången rätt fram mot vänster. Mm, tusen tack. Nu är det dags på min kälke. Okej, så vi ska ju åka kälke. Alltså det är riktigt häftigt. Det fungerar så här att man åker upp med typ en tunnelbanan upp i typ 2 kilometer eller någonting. Och så åker man kälke ner för en backe i 2 kilometer. Alltså 2 kilometer lång. Det kommer bli riktigt kul. Jag fattar inte riktigt hur man ska styra. Men det löser väl sig, man får bromsa med fötterna eller något. Oh, jag är taggad. Oh. Nu har alla hittat ut. Alla fått sin kälke. Snart är det dags.
alla tycker om din buss då. Ja, det är kul, man kan sprida glädje. Med en liten mustasch. Det är så mycket snö. Ja. Man blir så glad. Ja. Nu kör vi. Så nu är vi på plats, vi har kommit ner här. Vissa mer levande än andra. Oj. Detta var en grej gäng. Hej hej! Hej hej! Vad gör du? Filmar när jag äter snö. Som barn. Kan vi sitta här och glo? Va? Det är gott, det är nice med snö. Det är gott, det var länge sedan med snö. Vilken fin trappa. Ordentliga trappsteg. Det var en gång en trappa. Nej. Vänta, det här vill jag prova. Kom igen då. Kan du inte gå upp för en trappa? Ja. Oh, yeah. Yeah. Nice. I'm coming for you. Wow. Nu har vi åkt färdigt. Vi värmer oss lite här i värmestugan. Vi ska fika lite. Nu tar vi oss hemåt till David där han bor. Det är han som är David, by the way. Det var gott. Ja, absolut. Är det Danmark eller? Nej, Skåne, Sverige. Sverige. Södra Sverige. Det är så långt från här. Ja, det tog ett tag, 5 timmar eller något. Hej, smile! Tusen tack. Tack själv. Fint. Ja, tusen tack. Jag hade en väldigt, väldigt bra dag idag. Det har vi verkligen. Instämmer. Jättekul dag. Kämpekul. Kämpegul. Ja, kämpekul. Nu har vi kommit nästan helt hem. Men först ska vi in och handla lite till kvällens tacomiddag. På Kiwi. På Kiwi. Det är en affär. Det är kiwi. Det är inte någon som existerar. Nu ska det bli gott med tacos. Tacos!
Så, nu har vi kommit hem och börjat laga tacos. Det har varit en rolig dag. Med mycket action. Väldigt mycket. Ja. Men nu är det dags att låta maten tysta mun, som man säger. Så ja, vi får tacka för oss. Och så säger vi så. Peace. Peace.